Här har vi alltså våra mjölksyrade grönsaker vid dag 4. Och här har vi hällt över överskottet i en pisvätskan heter jag. Tack. I en egen burk som vi ska fylla med goda grönsaker. Då blandar vi lite vitkål, morot och kålrot är det, va? Ja. Nu hackar vi upp ingefära och gurkmeja som vi ska ha i också. Så lite svartpeppar också.